Han drar i tyst. Nej, så att säga. Jag tror att jag var på en för att börja filma. Ja. Ja. Så att säga, är det din här? Mårten. Det här får du prata med honom. Eller? Jag blir orolig. Som en riktig doggybag. Mm? Ante, hey. Det är dagen före första träningsmatchen. Pirrar det i kroppen? Ja, det ska bli kul med match. Vi är i underbart vackra Tammerfors, Finland. En riktigt fin arena, Nokia Arena, nybyggd. Kanske en av de finaste i Europa, i Norden i alla fall. Och imorgon är det match mot S1. Vad är tankarna inför den matchen? Tankarna är att det ska bli riktigt roligt att spela matchen. Sen har vi tränat 5 ispass ordentligt. Så att det kanske... Man kan inte kräva för mycket. Men karaktären och det vi har tränat på vill man se nyanser i och att vi behärskar det bra. Och förväntningarna inför säsongen kommer senare. Men vad som tränare vill man se på isen på en träningsmatch? Nej, men det är ju, som jag sa tidigare, det är ju liksom karaktären på laget. Att, även om det är försäsong så älskar man att vinna matcher. Så att karaktären är att blocka skott och det alla kan göra. Att vi jobbar hårt och är disciplinerade. Sen att, som jag sa tidigare, att vi har nött det försvarsspelet och backchecken att det finns där. Kommer alla spela? Jag kommer att spela på alla, ja. Och vad händer ikväll? Jag måste nog ha lite koll på mina ledarkompanjoner, tror jag, här på någon möten på eftermiddagen. Och sen ska vi nog se till att ha en trevlig gemensam middag.